Jonas, du ska vara med och dirigera den här konserten på lördag med Blåsesymfonikerna. Hur känner du inför de här crossover-konserterna? Jag tycker alltid det är spännande att möta olika genrer på samma konsert och att tillsammans med en ensemble försöka hitta kärnan i varje musikalisk genre. Jag känner att det finns utmaningar i Karin Renqvists musik och det finns lika mycket utmaningar i Lenas musik eller i Björks musik, men de ser kanske lite olika ut sådär. Så att, men det är klart att redskapet Blåsesymfonikerna är ju det, ger oss de bästa förutsättningarna för en magisk konsert. När vi har pratat om den här konserten har du skickat en fantastisk kärleksförklaring om konserten och musik. Ja, alltså det handlar om förälskelse. Ja. Och min första var folkmusiken hemma i Älvdalen, där jag har en stor skatt av låtar och visor från. Sen flyttade jag till Stockholm och började skriva egen musik och utveckla det. Och där träffade jag Karin Renqvist, fantastisk kompositör, som också blev en förälskelse, det samarbetet och musiken. Och sen Björk. Denna ikon som är också en förälskelse som ruskar om. Så att musiken här på lördag är verkligen en musik som jag håller nära hjärtat. Och det som Maria Wine, den fina poeten, skriver. Det är musik som stiger ur jordens sköte.